Hiss är kul, eller hur? Ja, särskilt när det är jättevarmt i hissen. Nej, så farligt är det inte. Nej, det är skönt. Vad är hissmusik, jävla? Nej, det är ingen hissmusik här. Shit, ett fängelse. Nu ska vi i alla fall oavsett ha sett oss i bilen. Vi ska åka iväg till NBC Studios, eller ja, lite utanför vid Universal Studios, där vi ska kolla ifall vi kan gå och se på Jay Leno live. Icemanrackar.se i Hollywood. Riktigt jävla nice. Vi har guiden här, Fredrik. Vi har precis kört det här Roosevelt Hotel, ett känt hotell uppenbarligen. Här ska vi rusa in på Hollywood Boulevard där, som du kan se står där framme. Ja. Och här har vi nya kläder, Madame Tussaud. För oss svenskar så är det här, som inte bor i Sverige kanske jag tillägga, så är det en känd gata. Hollywood Walk of Fame. Massa stjärnor här på gatan. Här borta är Sveriges gata. Här har vi Chad Everett, jag vet inte vem det är, men han är för oss här i alla fall. Chad Everett, jag vet inte vem han fortsätter ditåt också. Ja, det är väl över hela gatan förmodligen. Breaker, hur känns det nu att vara i Los Angeles och Hollywood? Nu känns det jävligt nice alltså. Ja. Vad sa du, Nicke? Här har du. Det är helt fantastiskt det här. Tjena. Sen så... Kodak Theater här. Ja. Här har vi också sitt bland annat. Ja. Här är Hollywood Bowl. Här framme nu, när vi svänger vänster här, kommer vi även se lite BCG-reklam också. Det är varför vi är här. Undvika att... Ja, den är ju där borta. Bara skjuta som fan. Kunde vi se till vänster, sa du? Vi ska se BCG-reklamen också. Som... BCG-reklamen. Så här brandar man en turnering. I Hollywood har vi idag alltså Nothing med Gunnar Glajer. Och inför finalerna. Då är man rätt nöjd. Ja, då är man rätt nöjd. Vad säger du, Nicke? Va? Det här är koreanska stönljud till allting vi ser. Koreanska stönljud? Vilket? Jag sa koreanska stönljud till allting vi ser. Ja, men vilket är det? Åh, oh, what in! Åh, cybernetics core! JJ! Vi har alltså tittat på StarCraft hela morgonen, så vi är lite hypade. Ja, det. Vi har spelat Warcraft 3. Vi ligger lite efter... Här på vänster sidan ligger Maxiet som är på vägen, men det står även Hollywood Bowl. Där de kör del livekonserter, en del gratis, en del konserter. Lite entertainment. Fan, vi borde vissna då där. Ja, fan vad rappar jag vill säga. Och nu är vi på väg ut till på motorvägen här. Vi ska alltså till, som Slope sa innan, försöka få biljetter till Jay Leno. Det blåser ganska kraftigt tillfället. Men vi ser vad som händer. Fan, det är nära. Alltså, jag har alltid att jag ska vara nära på att åka till beslutet. Jag körde över den här linjen, det är olagligt, vet du. Jaha. Så är snuten där borta, va? Ja, det är fint. Och man får inte filma när man kör heller, vad var det? Jo då. Var det, jag har inte fått böter för det. Ja, jag kanske inte skulle filma. Jag tyckte det var lite dumt att jag lekte med kameran, men det är inte olagligt. Däremot är det med snacka telefon. Ja, okej. Okay. Åh, vad fan. Det här är fint. Soptupen. Runt i Kalifornien och hämtar soporna. Inte sån sopbilen. Sopbilen har inte kommit ut än. De ligger efter, de har inga bilar. Över kullen här har vi Warner Brothers Studios. Och även Universal Studios som ligger grann i princip med varandra. Shit vad varmt där. Och vi är alltså i Burbank där, då? Ja, vi kör precis in i Burbank nu. Jag tror att här annonserar man Swedish Massage faktiskt, som jag minns väl. Swedish Massage? Thai and Swedish Massage. Vad är det liksom? Thai, det är från att... Det är något som... Alltså, den är sen känd faktiskt här. Men det är som i Danmark, då kan du beställa en svensk. Jag vet inte vad det är dock. Ja, men det är sån här då, svensk.
Ja men en, jag har för mig, vi snackar om den här, du vet, vanlig bara på ryggen så. Ja, men jag har för mig, vi snackar om det när vi frågade Sui, ägaren av Slab. Ja. Då sa han att det var en avsugning med någonting mer. Han var inte säker. En svensk. En avsugning med någonting mer. En kopp kaffe. Och här framme kan man känna igen det här lilla, vad kallar man det, vattentornet igen. Men... Ja, från Warner Brothers. För Warner Brothers som ja. Rullar fram till den. Här har vi då alltså Warner Brothers. Vi ser den karaktäristiska BB-loggan på väggen. Nu har dock ett träd i vägen, men den är här bakom i alla fall. Kommer det flera framme? Ja, där kommer säkerligen fler logotyper. Jag får ducka lite mellan att få break och han sitter och fotograferar. Vad är det man? Här ser man att vi ska filma bland annat här då. The Closer, 2.5 Men. The Mentalist. Vad säger jag? Vi kan vara produktplacering i det här landet eller? Ja då. Patrick Jane, The Mentalist. Ja, nu har vi kommit så långt så att de förhandlar nog rätt duktigt om sina löner. De gör nog det va? Sen har vi The Big Bang Theory. Och nästa är Gossip Girl. Ellen. Ja, det här är stört. The Town, den filmen ser lite sjuk ut. Nunnor med mördarnunnor. Ja, den är etta på listorna just nu. Den har nu inte kommit till Sverige. Om ni ska tanka eller gå och kolla på bio, gå inte och se The American. Det enda jag kan fetig säga, det är värsta rullen. Är den inte bra? För den har fått jättemycket bra kritik i Sverige. Det är bara för att första 5 minuter han inspelade i Dalarna. Ja, okej. Där går han kring och skjuter en kille, sen åker han därifrån, sen snackar han bara ibland om The Swedes. Som aldrig dyker. Jo, han dyker upp, en svensk dyker upp igen. Säger inte på svenska, dödar honom igen. Förmodligen ingen svensk då. Ja då, Iceman, nu är vi utanför alltså The Tonight Show Studio. Man kan se där borta faktiskt, så står det till och med på byggnaden. Och här inne spelas alltså in här om någon timme och sådär. Så vi snart ska gå in och kolla på. Här har vi The Tickets. Vi har för hela Lions också, men vi får ta tag på Lions. Vi har inte snackat med dem sedan de kom hit, men de hade väldigt mycket biljetter. Vi tänkte att det kanske kan komma lite fler dudes och kolla, men det ser inte ut som vi får tag på dem överhuvudtaget. Nej, tyvärr. Stort fan av Jay Leno. Och jag kolla på det hemma. Nämma? Ja. Kul att se dig live då. Ja, exakt. Tyvärr får man inte filma här inne på studion, de är stenhårda på det. Så att vi måste här nu gå och lägga våra kameror i bilen, men vi kommer självklart ge er en liten inblick på hur det var direkt efteråt. Alltså. Vi återkommer. Det gör vi. Ja, det är så jävla bra när de kör fram sådär. Så, idioter. Ja, nu är vi i alla fall tillbaka här i Hollywood. Efter att ha varit på J.J. Leno. Grejkan, säg någon väl valda. Ja, det var grymt. Vart på en riktig tv-inspelning. Kanske inte riktigt att jämföra med After Dark. Våran version. Men det var jäkligt kul. J.J. Leno, vi fick ju till och med skaka hand med han. Ja, precis. Bilder och sånt där ligger antagligen redan på Rakakanen. Ni ser det här, men vi fick jävligt bra platser kan vi säga. Vi fick andra raden. Ananka. Var en annan svensk. Hur är Ananka där? Ananka filminspelning där borta. Jag var cykling alltså. Fan. Var ju du är observant. Nej. Alltså, ja, ser ni där? Nu kan du inte... Vi skulle lägga till högerfilen. Vi ska ju höger sen. Dumt! U-turn. Go, go! Kör runt kvarteret bara för att mobil på Ananka. Tjena Rekka, nu är det så att nu sitter jag faktiskt framför redigeringsfönstret och insåg att vi glömde ta med oss kameran och vi filmade ingenting från restaurangen som vi lovade med på livestreamen och alltihopa. Det hände inte egentligen så mycket skoj där egentligen, förutom att inte servitris var det inte, egentligen en promoter gick förbi och trodde att Nicke som är med här nu, Rekka crew på eventet, tyckte så ut som Alexander Skarsgård från True Blood, så hon blev jävligt sugen och kåt på honom. Men imorgon, som ni vet, börjar World Cyber Games på riktigt här i Los Angeles. Det är 10-årsjubileum och ni får hänga med. Det här är Rakka Kaa.